Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Sephora's Wishing You Advent Calendar. Och det här är alltså inte Sephora Collection, eller jo, det är Sephora Collection, det är alltså inte Sephora Favorites. Sephora Favorites har jag redan lagt upp, den var sjukt bra i år. Det här är alltså Sephora Collections och den här brukar alltid vara dålig. Alltså, jag hade inte så många av er bett om den här, så hade jag inte ens brytt mig om att öppna den. För att den är inte bra och jag har inga förhoppningar. Och jag tycker att det är tråkigt, för Sephora Collection har otroligt mycket bra produkter i sitt sortiment. Alltså det är alltså Sephoras egna märke. Det är ett jättetrevligt märke som har supermycket bra grejer. Men alltså den här brukar vara inte så bra. Den är väldigt fin dock och den brukar vara fin. Jag har inte ens öppnat den här med klisterlappen. Så ska vi se vad som gömmer sig i den här kalendern i år då. Ha, det var en till på andra sidan. Får jag väl öppna den också. Men som sagt, ändå alltid kul att öppna. Men förvänta er inga storslagna eller storslaget innehåll. Det är en liten sleeve. Den slänger vi bort. Och den är verkligen så fin. Kolla vad fin. Här är då i mitten typ lite fint. Kan man ta bort den här? Åh, vad jobbigt att man inte kan. Det kan jag slita bort den, tror ni. Utan att ta sönder. Vad kunde man säga? Alltså utan att ta sönder resten av kalendern. Så att de inte är i vägen för öppningen. Låt oss slänga iväg dem mot fanders. De har vi inte tid för. Låt oss öppna då adventskalendern från Sephora Collection. Den här är dock ganska billig. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för den. Men den är billig. Så det ursäktar vi lite, men vi får väl hoppas att de kanske har gjort ett bättre jobb i år. Jag vet inte heller varför de inte satsar mer på den här Sephora Collection-kalendern. För det är så himla stor potential till den. Men de kanske har gjort det i år, vi får helt enkelt se. Jag har öppnat den här, jag tror att det här är femte året kanske. Så det är väldigt roligt och den brukar som sagt alltid vara dålig. Låt oss se, lucka nummer ett i Sephora Collection. Där har vi en svamp. Det tror jag aldrig att vi har fått. Jag ska öppna den här. Det tror jag aldrig vi har fått i en Sephora Collection adventskalender innan faktiskt. Den är mjuk och skön. Väldigt fin och gula. Inte alls arg över en sminksvamp. Det är ju ett ganska dyrt projekt. Så alltså att köpa. Ska vi se här helt enkelt. Jag har en fläkt igång som alltid när jag filmar, för det är varmt som fan. Och den flög iväg lilla busen. Låt oss se. Lucka nummer två. Där har vi deras All Day Hydrator. Det är alltså en dagkräm. Den här är jättetrevlig. Det är deras Hydrate och Glow. Det är ett väldigt återfuktande och lystergivande dagkräm. Inget superlystrigt. Inte typ som en highlighter eller du vet så. Väldigt glow-lystande. Men den är härlig. Man får en fin, naturlig satt i halsen direkt. Fin naturlig lyster i sig som jag tycker om. Så det var ju roligt. Lite liten, men 10 ml är ändå en bra storlek på en travel size. Speciellt på en dagkräm. Där kan man definitivt testa ordentligt. Trean är här i mitten. Och i trean, det är det här jag menar. Här är en tejp liksom. Det här är alltså en superfin tejp. Du ser, de har verkligen lagt in en jättefin design. Jag vet inte vad de tycker att jag ska ha den här till. Men det går ju att lägga till exempel under ögonen. För att få en skarp line. Till exempel när ni gör en eyeliner. Som jag har idag och så. Men det är ändå ingenting superroligt. Bättre dock än vad vi har fått tidigare. Massa bös. Det här är ändå en ganska användbar grej. Även om det är världens lyxigaste. Väldigt fin dock. Får jag väl säga. Fyran är här bredvid. Åh, de här är jättefina. Jag har 5 eller 6 stycken. Det här är deras Colorful Shimmer Eyeshadows. Eller Colorful heter själva skuggorna. Och det här är ett shimmer. Det är i färgen No Place Like Home nummer 257. Ljus. Den är nästan lite lilac eller lila skimmer i sig med mycket sparkles. De är superfina de här. Så det är inte alls dumt faktiskt. Jag har några av de här andra som heter typ metallic eller så. De är vansinniga. Men skimret är jättefint. Man kan också verkligen använda de här som highlighters om man hittar en färg som man tycker om. 4 helt ok luckor hittills. Det tror jag inte att vi brukar öppna. Tejpen är väl lite sådär, men jag är inte arg över det. Lucka nummer 5 är här borta. Åh! Den här är också jättetrevlig från Sephora Collection. Det här är deras Big Mascara. Det är en mini-variant. Alltså en travel size mascara. Men den är volym och separerande.
Och den är faktiskt jättebra. Jag har haft den här i full size och tyckte om den mycket bra. Jag tror att den finns i en video här på YouTube om ni söker på den. Så det var inte så dumt. Mascara är väl ändå roligt. Tycker jag. Det är en sån här grej som jag tycker borde vara i en sminkkalender liksom. De flesta som sminkar sig använder väl mascara. Lucka nummer 6 har vi här uppe. Och där är ingenting. Åh, det här är ju också pinigt alltså. Sephora som är en av världens största sminkkedjor kan väl för fasen lägga i lite pengar så att grejerna sitter kvar. Jag gillar dock att det är, oh my god, jag gillar dock att det är papper hela vägen igenom så att den går att återvinna och ingen plast. Jag gissar att lucka nummer 7 har ramlat ner här någonstans så att jag ser väl den om en liten stund. Men låt mig säga att jag tycker inte att det borde finnas, alltså det borde inte vara så i en kalender som Sephora ändå släpper. Vi får se vad som var i nummer 6 sen. Lucka nummer 7. Åh nej. Här har vi det då. Det här jag menar. Alltså vad vill Sephora? För det första, vad ska jag göra med den här storleken av spegel? Ser ni ens er själva liksom? Tveksamt. Jag kan inte ens. Det här är den minsta spegeln jag har sett i barnaminne liksom. Den är återigen superfin, väldigt on brand för kalendern, men alltså det är, nej, fy fan alltså. Tycker att det är tråkigt, jag blir ledsen. Lucka nummer 8. Där har vi en engångsmask, eller nej, det är en engångsduschkräm till och med. Det är Monoi som är en fantastisk doft, den luftar så gott, en liten duschkräm. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Den luktar jättegott, den är superhärlig. Men är väldigt liten för en duschkräm. Det är en engångs. De här brukar jag dock spara och ha med mig när vi åker någonstans över en natt och så. Slippa ta med sig massa stora och sådär. Lucka nummer 9, vi får se om 6:an är här då. Nej. Men i lucka nummer 9 så har vi ett fullstorlek rött liquid lipstick. De här är så trevliga. Det är färg nummer 1 och det är deras cream lip stain. De här är jättebra. Fin formula på. Det är en matt formula, men den är väldigt krämig så att den blir inte jätteuttorkande på läpparna. Jag gillar också och har ingenting emot att det är röda läppstift i alla kalendrar. Jag tycker bara att det är tråkigt. Och det blir kanske tråkigare för att jag öppnar så mycket kalendrar. Det är bara, alltså, hur ofta har vi röda läppstift? Kanske inte superofta, så vi behöver kanske inte en hel hög. Med det sagt så är de här cream lipstainsen ifrån Sephora Collection superfina. Jag har tänkt länge att jag ska göra ett full face med Sephora Collection. Är det någonting ni skulle vilja ha? Då skulle jag kunna göra ett full face med Sephora Collection här på kanalen när kalendrarna är slut kanske. Lucka nummer 10. Där har vi en sheet mask. Här är det fler saker som har ramlat ner. Så den här jag vet inte vilken lucka det är sen. Men här nere ligger det också. Om det ligger två saker där. Okej, jag börjar med det som faktiskt är i den här luckan, som är då lucka nummer 10. Det är deras Watermelon Face Mask. Sephora Collection gör jättebra hårmasker, sheet masks, ögonmasker. De är jättebra. Jag vet inte om jag har testat den här som är vattenmelon. Jag kanske har det. De har en ljusgrön som jag gärna köper. Jag kommer inte aldrig ihåg vad det är för doft eller liksom vad den heter. Men den här heter i alla fall vattenmelon, så det var kul. Och i då botten av den här, alltså som ligger här, så det är ju luckor längre upp. Kanske 14 och 23 kanske, om jag tittar på storlekarna då, så ligger det ett rött nagellack. Det är deras nail lacquer i L41 och ett top coat. Så, jag gillar verkligen hur de här ser ut, jag tycker de är jättesöta, det är som små ägg. Men jag har ingen aning om vilka luckor de här ligger i. Alltså jag skulle ju bli ledsen om jag öppnar en kalender i december, en för varje dag och sen bara, hej, det var inte den, vad ska jag göra nu då? Alltså det går ju inte då att börja smyga öppna andra liksom. Fint med rött, återigen samma princip som med det röda liquid lipsticket. Och ett topcoat är ju alltid bra. Nej, jag vet inte. Jag kan inte låta bli att tycka att det är lite pin. Lucka nummer 11. Där har vi en liten brightening eye cream. 5 ml, samma sak här. Här kan du definitivt bilda en åsikt. Du behöver väldigt lite ögonkräm för att kunna testa. Så här kan du ju definitivt testa och se vad du kommer tycka om. Men det står bara att den är unscented. Det var också dagkräm, men det är ingen doft, alltså ingen parfym i dem överhuvudtaget. Och den här kan man ha morgon och kväll. Och den ska då vara uppljusande. Så det är ju inte så dumt, tycker jag, pjåkigt alls. Ja, så är det. Lucka nummer 12 är här borta, då är vi alltså halvvägs. Och här ligger då en röd läpppenna, väldigt rött. Återigen, det är ändå en jul
tema liksom. Jag fattar att det är röda allting. Jag tycker bara att det är lite, alltså kolla texten på den här. Det är, oh my god, vad billigt gjort. Kolla vad fint stämplat det är. Allt ligger på varandra. Förlåt, jag kan inte vara positiv när något sånt liksom. Jag känns väldigt ihopstressad och det är jättekonstigt med ett företag som Sephora, så jag kan inte sluta säga något annat. Synd, älskar Sephora, men det blir ju inte så pett. Och jag är ledsen att jag upplevs som lite negativ. Där har vi den berömda nagelfilen. Den är stor, väldigt stor, ser ni inte det? Den är väldigt fin, men det är en nagelfil. Och jag tror som sagt, det enda kalendrarna som en nagelfil hör hemma i är naglaxkalendrarna. Så är det med det. Så det är så, 14, där får vi se om en av naglacken var där då, som jag öppnade nyss. Nej, det var det inte. I lucka nummer 14 så är det en sån här pore strip. En sån här charcoal som du sätter över näsan, låter stelna och så sliter man bort pormaskarna. Det kan vara väldigt, väldigt slitsamt på era näsor. Jag tycker att det är en trevlig grej någon gång, men du kan få, dina porer och sånt kan upplevas som större. För att du har inte löst problemet, utan det är som ett plåsterproblem, förstår ni? Det blir kanske lite bättre precis i stunden, men definitivt inte över det långa loppet. Och det sliter ganska mycket på din hud. Så inte en favoritgrej, men jag vet att de här är väldigt populära och jag vet att folk tycker om den här typen av produkt. Jag gör bara inte det. Så är det med det. Så är det med det. Lucka nummer 15 då. Där har vi också en ögonskugga. Ser ut som. Där har vi fått en matt colorful, eller då, de heter ju då colorful eyeshadows, som är inte alltid colorful. Det här är som en ljus top typ, den heter Flawless 332. Det är en matt skugga, perfekt som creasefärg eller, vad heter det, creasefärg eller typ, alltså ärligt talat så tror jag att många skulle kunna ha den här typ nästan som contour eller så. Inte alla givetvis, men många. De här är jättefina, tycker jättemycket om formulan på de här. Vad var jag på ens? 15, då är det dags för 16 då. Där har vi en till, nej vi har två, nej vi har cleansing wipes. Okej, okay. Det är ju inte heller en favoritprodukt hos mig. Men ett jättebra alternativ för snabbrengöringar när man är iväg, bara vill fasta sminket och så. Men jag föredrar en dubbelrengöring alla dagar i veckan. Och det går fortare tycker jag, än en sminkwipe. Det tycker jag är första, många använder som argument för såna här sminkwipes att, ja men du vet att det ska vara så här, det går fort och så. Och en oljerengöring kommer att ta bort sminket 10 gånger snabbare än vad en sminkwipe kommer göra. Speciellt om du har väldigt lång lasting och vattenfast smink och så. Så en liten sån, och det var ju watermelon grejen då. Är det 16 som har ett naglack i sig då? Ja, någonting har ju varit här då som inte är här. Så det var väl säkerligen en av naglacken då som vi fick förut som vi öppnade. I 17, i 18 då. I 18 så är det, ja okej, där får vi nummer 6 bakom också, men jag börjar med 18. Och där har vi deras Cherry Lip Mask, det är sådana som man lägger typ över läpparna för att återfukta och så. Jättehärligt, älskar att använda vid special occasion. Och jag har använt den här också, den är faktiskt jättebra, mina läppar blir alltid jätteplumpade och återfuktade och liksom fulla av liv. Så den är inte alls dum, och som sagt jag gillar verkligen Sephora sådana här små masker. Och här bakom då. Så jag tror att jag får upp den här genom 8 här. Det här måste ju ha varit lucka nummer 6 då. Som vi öppnade här uppe som saknade en. Det är deras Caffeine Eye Masks. Återigen någonting som jag har testat och tycker jättemycket om. De här är kanoners. Väldigt, vad ska man säga, uppstramande, återfuktande. Sminket sitter jättefint efteråt. Jag gillar det jättemycket. Och det här är ju bra luckor tycker jag. För att jag tror att jättemånga kan hitta sina nya favoriter i de här små maskerna. Det var ju alltså 18 då, 19 då. I 19 så har vi en liten Fleur de Cotton, Cotton Flower Creamy Body Wash. Återigen en sån engångs duschgel. Säkert jättetrevlig. Alltså jag kan inte tänka mig någonting annat. Jag tycker att som sagt att Sephora Collection gör överväldigande positiva produkter. Det är bara lite tråkigt att få en engångs tycker jag. Man har kunnat få en liten sån här, du vet en liten sån i alla fall tycker jag. Men, det var jag som är tråkig. 20. Åh nej.
Oh, why? Why? Det här är en sån här teddy scrunchie. I och för sig skitsnygg. Jag älskar ju allting teddy. Jag vill inte ha en scrunchie i mina Sephora-adventskalender. Åh, oh, vill inte. Men bättre än stickers eller något annat tråkigt liksom. Super söt, men... ja, jag orkar inte. No excuses for you. I lucka nummer 21 så har vi fått deras cleansing skin gel. Cleanse och tone your face, eyes and neck. Full med prebiotics. Ja, en rengöringsgel helt enkelt. Jag har inte testat just den här faktiskt. 15 ml. Den här är också unscented, alltså ingen parfym. Vilket jag tycker är kanonbra. 15 ml är nog ganska schysst. Speciellt som resegrej liksom. Så ja, men jag har ingenting att säga om den. Jag har inte testat den. 22? Nej. 22? Där är 22. Svart kajalpenna, också väldigt standard. Den här var i alla fall tryckt på ordentligt, texten. Svart kajalpenna, återigen här. Den är bra, det är ingenting speciellt, men den sitter som den ska. Den sitter bra hela dagen. Det är väldigt bra pris på deras typ lip liners. Sephora Collection överlag har väldigt bra prisklass, tycker jag. Så ändå OK. Svart kajal, vi har faktiskt inte fått så mycket svarta kajaler på de här första 25 kalendrarna vi har öppnat i år faktiskt. 23 här borta, och det måste ju vara där då som, ja precis, där hade ju då det andra naglacket suttit, alltså antingen toppkotet eller det röda. Jag kan inte svara på vilken som var 17 och vilken som var 23, men en av dem var på de ena. Och sen är det 24 då som är här borta. Och i lucka nummer 24, nej herregud, vi har fått en gua sha. Åh, hur många, det här måste ju vara årets jävla innehåll i kalendrar alltså. Vi har fått en gua sha som jag egentligen tycker om, men jag tror inte att alla gör det. Det är alltså en sån här sten som är, jag tror att det är en K-beauty grej eller kanske en japansk grej, där man dränerar ansiktet, alltså lymfkörtlarna i ansiktet för att få bort vätska. Det är väldigt inne. Det här är inte första vi får i första kalendern med såna här. Men personligen så hade inte jag tyckt att det var så jättekul att få i lucka nummer 24. Men sen vet inte jag, jag vet att jag var negativ när jag gick in i den här videon. Det är ingenting skitdåligt. Jag tycker att den är bättre än tidigare år. Jag kan inte riktigt säga varför, men ni som har sett tidigare år, något år var det ju typ så här, gud, hur får de sälja den här? Och den här tycker jag ändå får så pass bra betyg att ja, de får absolut sälja den, men det är inte mer än så. Och vill ni ha en billig kalender som är bra i typ samma liksom lite anda, då tycker jag att Essence eller Catrice är mycket bättre för en billigare peng än vad Sephora's kostar. Så det är det jag har att säga om Sephora's adventskalender. Jag öppnar som sagt över 100 adventskalender i år. Glöm inte bort att prenumerera för att ni inte missar några. Kika verkligen in Sephora Favorites kalendern, för den var skitbra enligt mig. En av mina personliga favoriter hittills. Så den tycker jag definitivt ni ska kika in. Det är ju också en helt annan prisklass ska jag säga. Så jag fattar att de inte går att jämföra på det sättet liksom. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera som sagt, så syns vi igen i min nästa.